jag älskar Timon och Pumba. Så de är ju verkligen favoriter där. Så jag hoppas det ska bli kul att se hur det blir nu med det. Och det är ju bland annat Beyoncé som spelar Nala och Seth Rogen som spelar Pumba i den engelska versionen. Ja. Hur tror du det kommer bli? Vad tycker du om rollistan? Alltså jag tror att det kommer bli fantastiskt. Jag älskar ju John Oliver som spelar den här fågeln. Jag kommer inte ihåg vad fågeln heter nu. Sasu. Ja, precis. Så den, det är ju nästan det jag ser mest fram emot. Konstigt nog, men ja. Kommer vi få se dig någonting mer på filmskärmarna eller på att säga? Nej, men du spelade ju nyligen in Största av allt. Kommer vi få se dig i någonting annat snart? Just nu vet jag inte riktigt, men vi får se lite framöver vad som händer. Så. Men det är ingenting satt i sten eller planerat än så länge. Så. Vad har du för sommarplaner nu annars? Är du ledig? Ja, det är jag. Bara ledig från studierna, vilket är väldigt skönt. Så sommarlov och sen så börjar jag ju plugga igen till hösten. Så att det ska jag också försöka hinna med i allting.